Tjo alla och välkomna till en ny video. Så i dagens video ska vi gå igenom mina favoritklänningar helt enkelt. Så att, tack för den sjuka supporten, alltså på min commute-video. Alltså ni är bara bäst, alltså den kärleken betyder sjukt mycket. Prenumerera och likea den här videon. Så att, nu ska vi gå igenom mina favoritklänningar. Jag har ju på mig den här klänningen som jag hade på mig min commute-video. Och sånt där, så att vi ska gå igenom mina favoriter av klänningar i den här videon. Och sånt där, så att vi börjar med, ja vi kan börja med den här. Det här är en av mina favoriter. Den är inte jättelång. Och så är väldigt skön att ha på sig. Väldigt luftig och sånt där. Och väldigt sval, alltså tänk dig en varm sommardag. Och sånt där, så att här är en av mina favoriter. Sen har vi den här. Den här älskar jag. Den är också sval och luftig. Alltså, den är lite längre. Typ ned till, nedanför knäna. Leopardmönstrad. Den är riktigt skön att ha på sig. Då går vi till nästa favorit. Vi kan ta den här. Det här. Det här är absolut en av mina favoritklänningar att ha på sommaren. Den är också nedanför knäna. Väldigt lång, blommig, med dragkedja här bak. Och sånt där. Ni kommer se den här igenom video så småningom. Och sånt där. Så det här är en av mina absoluta favoriter. Cornelia älskar den här klänningen när jag har på mig den. Och sånt där. Så att, ja. Okej, nu ska vi gå till en av mina två favoriter. Alltså, de största favoriterna. Och sånt där. Så att vi börjar med den här. Den här är... Den här älskar jag. Väldigt skön och sval. Och ända... Den är lång ända ner till fötterna, typ. Och sådär. Den här är riktigt skön att ha på sig. Alltså, den här älskar jag. Det här är min andra högst favorit. Och sånt där, så att den här är riktigt skön att ha på sig. Okej, ska vi ta till den klänningen. Ni hörde ju storyn. Att jag provade en klänning 2020 framför Cornelia för första gången. Då ska ni få se vilken klänning det var. Det är den här. Den är utan axlar. Och så går den ända ner till fötterna. Den är svart. Men är så jävla skön att ha på sig. Men den har ju som pass. Den passar ju Cornelia. Så att vi försöker göra om den här klänningen. Så den ska passa mig. Och sånt där. Så att ja. Det här är min högst favorit. Och så tillsammans med den kan man ha en kofta. Eller kan man ha en sjal. Jag kan lägga in en bild. Alltså. Eller jag vet inte, men ni ska få se en bild så småningom. Och sånt där, så att jag orkar inte redigera den här videon. Och sånt där, så jag kom just hem från jobbet. Och sånt där, så att ja. Det här är alltså min högst favorit. Alltså av alla klänningar jag har. Det kommer en video där jag visar alla klänningar. Jag har en hel del klänningar faktiskt, så att. Ja, så det här är favoriten. Den är svart och väldigt skön att ha på sig. Och sånt där, så att, ja. Yes. Så. Det blir egentligen allt för den här videon. Och sånt där, tryck på like. Och tack ännu en gång för all fin kärlek. Alltså, era support har varit så sjukt bra. Alltså, ni är bara bäst, ska ni veta. Och sånt där, så att, ja. Nu kommer det komma en video med Cornelia också. När vi går igenom den här storyn. När jag visade henne för första gången. Och sånt där, och så får ni höra henne. Alltså, hon älskar den här sidan om mig själv. Hon är jättestolt att jag kom ut med den här informationen. Och sånt där, så att ja. Yes, så ni får det bäst helt enkelt. Ta hand om er. Ni är bara bäst, alltså den här kärleken betyder sjukt mycket som ni har gett mig på min kom ut video. Alltså, den videon var extremt jobbig att göra. Jag var livrädd. Och sånt där, så att ja. Yes, så att vet du, den här klänningen hade jag på mig i den videon. Och den är ju
Nu ska ni se här. Den är ju alltså ganska lång, alltså ner till nedanför knäna. Oj, satan. Så. Det var inte planerat. Men som sagt, det är verkligen allt för den här videon. Så tryck på like, prenumerera och ni är bäst. Ses i nästa video. Ni är bäst. Hej.